kära vänner. Välkomna in i värmen, höll jag på att säga. Välkomna in till första gudstjänsten inomhus på bra länge. Det här är ju fantastiskt. Jag tänkte att jag ska... Jag har fått en sån fin härlig bibel. Den är väldigt stor. Men jag ska... Om du håller mikrofonen. Så ska jag läsa ett bibelord. Från psalm 100. Höj jubel till Herren hela jorden. Tjäna Herren med glädje. Kom inför honom med jubelrop. Besinna att Herren är Gud. Han har skapat oss och inte vi själva. Vi är hans folk, får i hans jord. Gå in genom hans portar med tacksägelse. In till hans förgårdar med lovsång. Prisa honom och välsigna hans namn. För Herren är god, hans nåd varar i evighet. Och hans trofasthet från generation till generation. Det är det vi får känna idag. Det är det vi ska ha kommit hit för att göra. För att lovsjunga honom och för att prisa Gud tillsammans. Och det är det jag har känt hela den här veckan, att Gud, han är god. Så nu ska ni få vara med och sjunga tillsammans med oss. Påminna oss om att Gud, han är stor. Så stor är vår Gud. Thank you.
och varmt välkommen till den här gudstjänsten. Välkommen vill jag också säga till dig som följer oss via webben. Och ett extra välkommen till dig som är här kanske för första gången. David Norberg heter jag och jobbar som pastor i den här församlingen. Jag tänkte också börja den här gudstjänsten med några rader från psalm 57. Där står det så här: vakna min själ. Vakna harpa och lyra. Jag vill väcka morgonrådaren. Jag vill tacka dig Herre bland folken. Jag vill sjunga ditt lov bland alla folk. Ty till himmelen når din godhet, till skyarna din trofasthet. Det har ju hänt lite sedan de här orden skrevs. Vi har ju inte harpa och lyra, de har bytts ut till elbas och trummor. Men tänk att vi kan få gå in den här morgonen och starta den med samma förtröstan och förtroende och förväntan på att Guds godhet faktiskt når till himmelen. Den är oändlig, den tar inte slut. Hörrni, jag ska ge er en liten informationspunkt av vad som kommer framöver här. Vi ska nämligen ha någonting i oktober och halva november som vi kallar för Testa hemgrupp. Det kommer vara 6 stycken måndagkvällar här i kyrkan som man träffar och får testa på att ha en hemgrupp. De flesta hemgrupperna handlar ju om att man ber och delar gemenskapen i en lite mindre grupp. Och i vissa hemgrupper så lägger man större fokus på att be, andra lägger man mer på att dela livet. Det ser lite olika ut, men jag skulle verkligen vilja utmana dig som inte har en sån här gemenskap att testa detta. Du har inget att förlora. I värsta fall så har du offrat några måndagkvällar här i kyrkan. I bästa fall så har du hittat vänner som du kan dela tro med och be tillsammans med. Så om du vill hänga med på den här grejen, testa hemgrupp, så skicka ett mail till min mail, den finns på hemsidan david@sollentunapingst.se. Nu så ska vi få besök av Upptäckarklubben. Välkomna fram. Som får det. Visst är det ett fint gäng här? Ja. Det här är Upptäckarklubben. Och där får man vara med om man går i trean eller fyran. Så om ni känner någon som går i trean eller fyran som inte har varit med, så får ni hälsa att de är välkomna. Då kan ni prata med mig sen efteråt. På Upptäckarklubben så kommer vi att göra lite experiment. Vi kommer leka. Vi kommer fika. Men framför allt så ska vi faktiskt upptäcka vad som står i Bibeln. Och det här är en bok som vi som kyrka vill ge till er. För att vi tycker att det är en extremt viktig och bra bok. Och vi hoppas ju att den kommer följa er genom hela livet. Så, Meja, varsågod. Marcus, varsågod. Aron, varsågod. Niklas, varsågod. Och sen har vi också Alicia Kalmenborg som inte kunde vara med idag, men hon kommer vara med. Nu har vi tänkt att ni ska få be för oss samtidigt som vi smiter ner till barnkyrkan. Var med mig i bön för Upptäckarklubben och för den här gudstjänsten. Herre, tack för Upptäckarklubben, Herre. Tack för att de tillsammans får upptäcka Bibeln och upptäcka mer av dig, Herre. Vi ber om ditt beskydd över de här barnen, Herre, som har fått en Bibel med sig hem idag, Jesus. Tack att du är med dem och att du vandrar på livets väg tillsammans med dem, Jesus. Vi ber om beskydd, Herre, och vi ber om att de ska få leva goda liv, Herre, och hitta dig mer och mer i livets gång, Herre. Nu lägger vi den här gudstjänsten också i dina goda händer, Herre. Tack att du har en tanke med den här dagen, att vi får sätta vårt fokus på dig, Herre. Hjälp oss att fästa våra ögon på Jesus den här söndagen, Herre, också. Amen. Välkommen fram Victoria och årets teamare. Tada!
Ni ska få lära känna våra teamare lite grann. Men Max, kan du förklara vad Teamträningsskolan är för någonting? Det är en bibelskola där man dels lär sig lite om Bibeln och ledarskap och sådana grejer. Och sen kommer vi också ha praktik på oss. Det är ledarskap och teologi på 50% och sen också praktik här i församlingen på 50% tillsammans med våra unga pastorer, Vickan och Johan. Jag kommer ställa lite frågor till er så ni får möjligheten att lära känna dem lite grann. Och sen så, ni kommer se dem här hela året så det är bara att hoppa på dem och prata med dem. De är mycket trevliga. Men Bella, säg hela ditt namn, hur gammal du är och varför du går till. Yes. Jag är 19 år gammal, heter Isabella Santos. Och den största anledningen till att jag går till tror jag är för att vi har då inriktat oss med ungdomar. Och jag själv har ju varit ungdom och vet hur det är att vara helt vilsen. Inte riktigt hitta sin identitet, inte riktigt veta om man vill vara i kyrkan eller inte. Men under hela den tiden så hade jag så sjukt bra ledare som på så många olika sätt var med och bad, var med och ledde mig till att veta att det är kyrkan jag vill vara i hela livet. Och att få göra det för andra ungdomar och andra barn som också är i en sån vilsen tid är någonting jag verkligen brinner för. Och därför har jag valt att vara team för att man får lära sig om hur man är en förebild och hur man leder olika ungdomar och så. Vem är du och varför väljer du att vara med och hjälpa till här? Jag heter Rickard Wikman. Och ja, när det gäller varför jag gäller att hjälpa till här så är det nog mest för att någonstans i början när jag blev frälst så började jag hjälpa till och jag märkte att det kanske mest var för att jag ville hänga med dem i kyrkan, men jag märkte att ju mer jag hjälpte till desto mer fick jag ut av det och desto närmare kom jag Gud. Så det var liksom super win-win, även fast det var jobbigt så vann man så otroligt mycket. Och jag är också helt övertygad över att på samma sätt som någon mötte 13-åriga Rickard när jag behövde det som mest, så hoppas jag att jag kan få vara en ledare som möter nästa 13-åriga Rickard och få möta honom på bästa sätt. Max, vad drömmer du om för den här församlingen? Jag är uppväxt här i den här församlingen och mina föräldrar är kristna och så. Men när jag var 13-14 kanske så började gå på ungdomsverksamheten här. Och jag valde att ta emot Jesus ganska fort och det här det förändrade mitt liv ganska mycket. Och man fick en helt annan mening med livet. Jag blev väldigt, väldigt glad av ingen anledning kändes det som. Men livet med Gud, det var något helt annat helt enkelt. Så jag tänker att jag vill bara att fler människor ska få uppleva det och förstå hur mycket Gud älskar. Och att vi ska få ta med våra kompisar och våra släktingar eller grannar så att de också kan få uppleva vem Gud är. Och att kyrkan ska få bli en plats där folk kan få bli mer intresserade och söka Gud. Tack så jättemycket. Vi kommer att få se mer av er under det här året. Men vi vant för det. Vad roligt. Jag tycker att det är många som blir glada av att se er. Jag tänker att vi ska ta med er i slutet av gudstjänsten och be ordentligt för er också. Nu ska ni få lyssna på en låt som Pernilla och Ingen ska få sjunga och framföra för er. Och under tiden så gör vi en insamling till församlingsverksamhet. Det är en frivillig gåva. Swish-numret tror jag kommer upp på skärmen bakom mig. Tack för din gåva. Hur kan jag
Tack för den frågan. Visst är det härligt att bli påminn om att det är Guds nåd. Det handlar om Guds nåd. Inget annat. Marika Ryd heter jag, pastor i den här kyrkan för er som inte känner mig. Och det är så roligt att få mötas inomhus. Det känns lite spännande faktiskt. Vi lägger den här stunden också i Guds händer. Tack kära Jesus för att du är här just nu, Herre. Tack för att vi får lyssna till ord från dig genom sång och musik, Herre. Och vi ber att du ska välsigna den här stunden också, Herre, i ditt namn, Jesus. Amen. Hörrni, idag är vi inne i del 2 av en serie som vi har kallat för Varför. Och idag är frågan, varför församling? Varför församling? Har ni någon gång känt sådär, nej, alltså jag orkar inte gå till kyrkan idag på gudstjänst? Kanske kan det ha hänt någon gång. Ja, någon enstaka har faktiskt upplevt det. Vad fint, hörrni. Jag kan inte många roliga historier, men jag kan en som jag har kört förut här. Men jag har inga problem att ta den en gång till. Det var så här. En mamma, och vi som är mamma och känner igen oss, kommer på söndag morgon till sin son och säger, nu är det dags att gå upp. Vi ska till kyrkan på gudstjänst. Och sonen säger, nej, jag vill inte. Drar täcket över huvudet och vill somna om. Och mamma säger, men snälla du. Vi går ju alltid på gudstjänst, så nu är det dags faktiskt. Och sen, nej, de är så dumma mot mig. Ingen gillar mig, jag har ingen lust att gå dit. Sen, men ge mig 3 anledningar mamma till att jag ska gå. Då svarar mamma, du är 43 år gammal, du är pastor i församlingen och det är du som predikar idag. Känslan ibland. Jag tror att det är viktigt att stanna upp och fråga sig varför vi gör saker. Varför gör jag det här? Har det någon betydelse? Så vad är församlingen då? Vilken betydelse har den för dig eller mig? Jag tänker att vi börjar från början. I Bibeln kan vi faktiskt läsa att Gud som har skapat allt har skapat allt sin ära och härlighet. Gud skapade universum därför att han ville ha en familj. Det var inte så att Gud var ensam. Gud är kärlek och egentligen behöver inte han oss. Men han ville ha en familj att dela sin härlighet med. En familj att älska. Och så skapar han universum. I Romarbrevet 8, vers 17 kan vi läsa. Men är vi barn, då är vi också arvingar. Guds arvingar och Kristi medarvingar. Om vi delar hans lidande för att också få dela hans härlighet. I Efesierbrevet kan vi läsa så här i kapitel 1. Liksom han före världens skapelse har utvalt oss i honom till att stå heliga och fläckfria inför sig i kärlek. Har han förutbestämt oss till att få söners rätt genom Jesus Kristus och förenas med honom. Gud ville ha en familj. En familj som skulle vara med honom för evigt. Så han skapar universum. Han skapar oss människor. Och vad heter då Guds familj? I Sverige skulle man kunna tänka sig Svensson. Men det heter den inte, utan församlingen, kyrkan. I Matteus säger Jesus så här, att han ska bygga sin kyrka och församling. Och så säger han så här, jag ska bygga min kyrka och dödsrikets portar ska aldrig få makt över den. Jesus sa inte att han skulle bygga ett riktigt bra företag eller den bästa regeringen någonsin. Men han sa att han ska bygga sin kyrka, församlingen. Och vet du att den allra största rörelsen eller organisationen på den här planeten är Guds församling? Jag läste någonstans att 2,3 miljarder troende följer Jesus. Du och jag, vi är inte bara en del av en organisation eller en förening eller något sånt, utan vi är med en rörelse som fortsätter för evigt. För evigt. Ibland säger någon så här, ja, men jag tror på Jesus, jag älskar honom, men kyrkan det är faktiskt inget för mig. Men jag tror att det är svårt att älska Jesus om man inte älskar hans brud också. Så beskrivs församlingen också. I Efesierbrevet 5, vers 25 står det. Kristus har älskat församlingen och offrat sig för den. I vår tid så har kyrkan många namn, eller församlingarna. Svenska kyrkan, Ekumeniakyrkan, baptistförsamlingar, Pingstkyrkan, Hillsong. Det finns många olika namn. Det är inte det viktiga. Vi hör alla till Guds familj nu och i evighet. Så vad är en församling? Ja, det är inte en byggnad, det är inte en plats. Så när vi säger att vi går till kyrkan så är det egentligen lite tokigt. För kyrkan är ingenting som vi går till, utan det är Guds familj som vi hör till.
Vi kan egentligen inte gå till kyrkan för den är inget event utan det är Guds familj. Så hur kan vi då definiera församlingen och kyrkan kan man ju tänka? Ja, församlingen är Guds familj på jorden och i himlen. Och för andra så består den av människor som tror på Jesus och är döpta. I Apostlagärningarna 2:41 så står det så här. De som tog emot hans ord döptes och antalet lärjungade ökade den dagen med omkring 3000. 3000. Man skulle kunna likna dopet vid en kristen livets vigselring. Den här ringen som jag har på mitt finger gör inte att jag är gift med Monty. Det är inte så att tappar jag den så är inte det längre. Utan det var ju löftet jag gav från mitt hjärta när jag sa ja att ge mitt liv till honom. Och han fick sitt till mig som gjorde det. Och på samma sätt så gör inte dopet dig till kristen på det sättet. Men det visar ditt hjärtas överlåtelse och att du är kristen. Dopet är en yttre handling som visar din inre överlåtelse. Att du vill leva, dö och leva och uppstå med Jesus Kristus. Är du inte döpt men känner att du skulle vilja döpa dig så kan du tala med mig eller några av våra pastorer efter gudstjänsten. I Apostlagärningarna 2:38 står det så här. Det här är på pingstdagen och det är Petrus som säger det här. Så säger han, omvänd er och låt er alla döpas i Jesu Kristi namn. Så att ni får förlåtelse för era synder. Då får ni en helige ande som gåva. Och vet du, det löftet gäller idag också. Och det är fantastiskt, det är en game changer. Vi får ta emot den helige ande som gåva. Vi blir kristna när vi ger våra liv till Jesus. Och så får vi bli med i hans familj, församlingen, när vi överlåter oss till Jesus och till varandra. Till kyrkfamiljen som är Guds familj. Församlingen, det är en gemenskap där man är överlåten till Jesus och till varandra. I andra Korinthierbrevet 8 står det så här. Och de gav inte bara det vi hade hoppats, utan de gav sig själva. Först och främst åt Herren och sen åt oss efter Guds vilja. Vi behöver varandra. Och i Bibelns texter kan vi tydligt se att alla människor behövs. Och församlingen förbereder också för himlen att Jesus en dag ska komma tillbaka. Så församlingen och kyrkan beskrivs i Bibeln på många olika sätt. Med olika namn och olika metaforer. Idag ska vi se på några och hur de faktiskt kan ha betydelse i ditt liv och i mitt liv idag. Det första har vi redan varit inne på och snurrat runt flera gånger. Kyrkan och församling är Guds familj. Det är en familj. Församlingen är en familj. Och det här kan ju få oss att associera åt alla möjliga håll, eller hur? Positivt men också jobbigt. Men nu tänker vi oss en familj som fungerar väl. För en sund och kärleksfull familj, i den lär vi oss vilka vi är och vem vi är. I Guds familj får vi lära oss vår sanna identitet. Har ni någon gång funderat på det här med märkeskläder? Varför det kan vara så populärt? För flera år sedan var vi på semester i Italien och satt på stranden. Och så kom det några försäljare förbi så här. Och jag tycker det är jättejobbigt, men min man tycker det är jätteroligt. Så att han vill jättegärna prata med den här försäljaren och kom och släpa en massa grejer. Då. Och sen så tog jag fram en klocka och så sa han, kolla, kolla. Och Monty tittade på en Rolex. Liksom. Oh, billigt var det också. Och sen tittade han lite närmare, då stod det faktiskt Bolex. Det blev inget köp på stranden. Men ni vet, ibland kan vi få för oss att vi liksom känner oss lite coola eller lite speciella. Vi hör till något om vi liksom har de här markörerna. Så vi identifieras på något sätt med det här märket och vad man är om man har ett sånt. Men egentligen kommer inte vår identitet på vad vi har på oss, utan huvudsakligen från våra relationer. I mitt liv så är jag ju då fru och jag är mamma, jag är mormor, jag är pastor och kollega och mentor och förhoppningsvis vän och så vidare. Det är liksom ett gäng av mina relationer. De definierar vem jag är. Inte vilken klocka jag har, inte hur mycket pengar jag inte har eller har, inte hur jag ser ut. Vi definieras av våra relationer. Om mina relationer är skadade, då påverkar det också mig och min identitet. Har jag förlorat mitt arbete, går igenom en jobbig skilsmässa, förlorat någon som står mig nära, då kan man helt plötsligt börja ställa frågor, men vem är jag nu då? Vad är det som händer? Vem är jag? För vår grundidentitet, den kommer i relationerna vi har.
Och då kanske du tänker, men hjälp, min familj är superdysfunktionell. Helt trasigt, det kanske inte ens finns längre. Min pappa växte upp som fosterbarn. Han och hans bror kom till, det hette så på den tiden, till ett hem i Kalmar. Sen dog den här fostermamman, mor Gertrud. Och min farfar då gifte om sig med sin ungdomskärlek. Hon var inte särskilt förtjust i barn. Så pappa och hans bror fick flytta ut i drängstugan. Det låter som Astrid Lindgren eller något sånt där. Men så kunde det vara, för inte allt för länge sedan. Han hade liksom ingenting kvar av någonting. Om det är så för dig att du känner att min familj är trasig, då har jag goda nyheter för dig och till allihopa här. För det står så här i Efesierbrevet. Därför är ni inte längre gäster och främlingar, utan medborgare med de heliga och medlemmar i Guds egen familj. Guds familj. Du är medlem i Guds familj om du tror på Jesus. Du är hemma här. Du passar in här. Om det här är Sollentuna Pingst i ditt andliga hem, så vill jag bara säga välkommen hem. Du är hemma här. Du passar in. Det här är en familj som varar för evigt. Våra familjer på jorden, de är ju olika. En del har goda relationer och ser liksom på familjen med tacksamhet. Andra har det komplicerat och bär kanske på mycket smärta. Min mamma dog 1 juni i år och nu är liksom båda mina föräldrar borta. Men jag har världens bästa syster. Men över tid så är det oundvikligt. Våra familjer på jorden förändras. Men Guds familj, församlingen och kyrkan, den varar för evigt. Och en dag ska vi få möta dem i vår, de som har gått före som har trott också. Gud, han har använt våra jordiska familjer för att vi skulle komma till världen. Men hans verkliga mål för oss är att du och jag och alla människor ska bli en del av hans alldeles egen familj. Vi kan ha vår identitet i många saker, men det som betyder mest är vad du har, din andliga identitet. Församlingen beskrivs också som en byggnad. Det är en annan metafor och bild av kyrkan och församlingen. Det är att det är ett tempel. Församlingen är ett tempel, en byggnad som är rest för att fyllas av Guds närvaro. Gud har sagt att han vill fylla dig och oss med sin närvaro. Så du är Guds tempel och tillsammans är vi Guds tempel. I första Korinthierbrevet står det så här, kapitel 3. Vet ni inte att ni är Guds tempel och att Guds ande bor i er? Guds ande bor i oss. Wow, tänker jag. Tillsammans är vi Guds tempel. Och en liten stadig och stark byggnad håller vi liksom upp varandra. Och det fina med en byggnad är att de olika delarna behövs för att tillsammans utgöra helheten. Vi kan gå förbi brädor eller tegelpannor och de är ingen byggnad i sig, men tillsammans kan de bli det. Därför tänker jag att det är värdefullt för oss som en del av byggnaden som är Guds tempel. Att inte bara gå in och ut ur kyrkan utan att faktiskt bli en del av den. Då kan du och jag få hjälp att hålla när liksom livet kanske gungar för oss. Och så kan du få med och hålla när någon annans liv kanske gungar. Och så får vi fira glädjen också tillsammans. Så varför församling då? Jo, därför likt en byggnad kan vi få med den delen som just vi är. Ge varandra stöd och bära. I Efesierbrevet 2 står det här i vers 19. Därför är ni inte längre gäster och främlingar utan medborgare med de heliga och medlemmar i Guds familj. Ni är uppbyggda på apostlarnas och profeternas grund där hörnstenen är Kristus, Jesus själv. I honom fogas hela byggnaden samman och växer upp till ett heligt tempel i Herren. Och i honom blir också ni sammanbyggda till en boning åt Gud genom anden. Vi behöver varandra. Vi behöver varandra och vi har inte tänkt att någonsin segla ensamma genom livet. Församlingen beskrivs också som en flock eller en jord. I Bibeln kan vi läsa att församlingen och kyrkan beskrivs som en flock. Guds flock. Bilden är en flock får som samlas för att vara i säkerhet och trygghet. I psalm 100 så står det så här i vers 3. Tänk på att Herren är Gud. Han har gjort oss och inte vi själva till sitt folk och till får i sin jord. Och då kanske du tänker, ja men jag har ju alltid drömt om att vara ett får. Kanske inte.
Får behöver mycket vård, får behöver beroende av att någon tar hand om dem och att de skyddas. Läs gärna psalm 23 när du kommer hem idag i Bibeln om den gode herden, hur han tar hand om fåren. I Guds flock, i församlingen, är du och jag omhändertagna och försvarade. Vi är inte ensamma utan andra finns i vår närhet. Jesus är den gode herden. Som en del av Guds flock kan vi hämta kraft och skydd. När livet är bekymmersamt och vi inte vet hur vi ska göra, då vet vi att vi inte är ensamma. Herren är med oss. Vi är en del av hans flock och jord. Och vi vet då också att det finns andra som faktiskt bryr sig om oss. Och som David sa, prova det här med en hemgrupp om du inte har gjort det tidigare. Det är ett mindre sammanhang där man kan få komma varandra nära och dela livet på ett djupare sätt än man kan i en stor grupp. Det kan förvandla ditt liv. I den här församlingen har vi pastorer också. Och vi vill finnas till för människor i den här församlingen och för varandra. Vi älskar den här församlingen. Och vi vill verkligen, alla här i den här församlingen tror jag, men våga säga, finns och vill bry sig om människor och möta dem på ett kärleksfullt. Vi är inte perfekta, långt ifrån, men vi vill visa varandra respekt och kärlek. Församlingen är också en kropp. Församlingen och kyrkan beskrivs som en kropp. I 1 Korinthierbrevet 12 står det så här. Ni är alltså Kristi kropp och var för sig delar av den. Då kanske din fråga blir, men vad är det för speciellt med det? Och vad har det här för betydelse för mig i mitt liv? I Romarbrevet står det så här, i Romarbrevet 12. På samma sätt som en kropp är beroende av att alla dess delar fungerar, så är också vår gemenskap i Kristus beroende på att alla dess delar fungerar. Vi är alla delar i Kristi kropp, var och en med dess olika uppgifter att sköta, och alla behövs för att göra den själv fullständig. Vi tillhör därför varandra och var och en behöver de andra. Texten säger att vi alla i olika delar, vi är unika, vi behövs för att kroppen ska bli fullständig. Alla har något att bidra med. Kyrkan och församlingen är så mycket mer än något vi går till. Det är en familj, ett tempel, en flock och en kropp. I 1 Korinthierbrevet 12 och 15 står det. Om foten säger, jag tillhör inte kroppen för jag är inte en hand, betyder det att den inte är en del av kroppen? Och vad skulle ni tänka om ni hörde ett öra säga, jag hör inte till kroppen för jag är bara ett öra och inte ett öga. Skulle det innebära att den inte är en del av kroppen? Nej. I församlingen får vi upptäcka vårt unika värde. Alla är viktiga, alla har gåvor som Gud själv har lagt ner i våra liv. Alla behövs, alla är värdefulla. Du är en del. Du är värdefull. Du är värdefull. I Efesierbrevet så kan vi läsa i kapitel 4 i The Message. I Kristi kropp hör vi alla ihop med varandra. Så upptäck de gåvor Gud har lagt ner i ditt liv. Var frimodig, använd dem, för du behövs. Slutligen så är också församlingen beskriven som en trädgård. Och det här är en bild från Bibeln. Och Bibelns texter, och det är bilden av att kyrkan församlas som är en trädgård och att det är liksom en bild av en vingård. Det här är en organisk metafor för att vi växer och vi bär frukt tillsammans. I Johannes 15 står det så här i vers 1 och 5. Och det är Jesus som säger det. Han säger, jag är den äkta vinstocken och min far är vinodlaren. Och så säger han, jag är vinstocken, ni är grenarna. Så du och jag, vi är Guds trädgård. Och vet du att det fina i Guds trädgård är att våra liv blir produktiva. När du och jag är sammanfockade i Guds trädgård så händer det. Plötsligt händer det i ditt och mitt liv att vi bär frukt. Som en gren i Guds trädgård kan vi bära frukt. Vi kan bidra. Och jag är övertygad om att alla människor längtar efter att få bidra och göra skillnad med sina liv på något sätt. I Bibeln säger Jesus, bli kvar i mig, så blir jag kvar i er. Liksom grenen inte kan vara frukt av sig själv, om den inte sitter kvar i vinstocken, så kan inte ni heller göra det om ni inte är kvar i mig. Jesus säger, jag är vinstocken, ni är grenarna. Om någon är kvar i mig och jag i honom, så bär han rik
frukt. Utan mig, säger Jesus, kan ni ingenting göra. Det sköna med det här är att det hänger inte på mig. Det hänger inte på dig. Vi får bli kvar i Jesus och då kommer frukten. Med Guds hjälp kan vi alla få göra skillnad på den här jorden. I våra liv. Vi får dela med oss av vår tro. Hjälpa människor i vår närhet när vi går fram. Och faktiskt runt om i världen också. Vi har ett personligt uppdrag. Men vi har också ett gemensamt uppdrag som församling. Vi får vara med och se världen förvandlas för Guds rikes skull. Så till slut, vad är församlingen och varför församlingen? Jag skulle säga att församlingen fyller några av våra mänskliga djupaste behov. Och det är för att Gud vet att det är det vi människor behöver. Vi behöver hitta vår identitet och förstå vilka vi är. Vi behöver ha stöd i livet när det gungar runt omkring oss, när livet faktiskt är svårt. Vi behöver också en plats som är trygg, där vi kan få utvecklas och upptäcka våra gåvor, förmågor. Och så får vi pröva, faktiskt pröva att använda dem utan att det måste vara perfekt. En plats där man kan få växa helt enkelt i trygghet. Vi behöver också goda relationer och gemenskap, kunna glädja både, dela både glädje och sorg med någon. Eller några. Som människor är vi också skapade att ge vidare av det vi har fått. Att hitta de här möjligheterna att bidra. Och en möjlighet att ha både mål och mening på våra liv på den här planeten. Men ända in i evigheten. Bortom oss själva. Det finns ingenting som församlingen. Ingenting som är lik församlingen. Församlingen bär på världens hopp. Min fråga till dig och mig idag är, finns det något annat sammanhang? Finns det det? Tror ni det? Jag kan inte se det. Jag tror verkligen inte det. Men min utmaning och min bön idag är att du som är med i den här församlingen eller någon annan församling. Min bön är att du verkligen ska komma att älska församlingen ännu mer, Guds familj ännu mer. Och att du bestämmer dig för att satsa och verkligen vara med på det sätt som Gud har för just dig. För dig som inte är med i en församling vill jag uppmuntra dig att hitta en församling. Gå med i en gemenskap som är Guds familj. Vi människor är inte gjorda för att leva våra liv ensamma. Vi är skapade för gemenskap i Guds egen familj. Och du kanske till och med funderar på kristen tro. Du kanske funderar på det här med att tro på Jesus. Idag kan du, om du vill, ta emot Jesus i ditt liv. Och börja resan tillsammans med honom. Och resan i Guds familj. Det har Jesus gjort möjligt för oss på korset när han dog för oss och betalade vår skuld. För att vi skulle få förlåtelse och kunna få en hel relation med Gud. I Johannes 3:16 kan vi läsa det här. Så älskade Gud världen att han gav den sin enda son. För att de som tror på honom inte ska gå under utan ha evigt liv. Till Gud sände inte sin son till världen för att döma världen. Utan för att världen skulle räddas genom honom. Om du är här idag eller ser på oss på nätet. Som känner att jag vill börja mitt liv med Jesus idag. Då kan du göra det med att helt enkelt be en bön tillsammans med mig just nu. Jesus, jag vill tro på dig. Jag vill att du ska bli Herre i mitt liv, Herre. Tack för att du har tagit all min synd, all min skuld på korset. Och dött för mig och betalat min skuld. Herre, förlåt mig min synd. Jag vill leva tillsammans med dig, Jesus. På den här jorden och sen ända in i evigheten. Jag vill ge mitt liv till dig, Jesus. Här och nu. Amen. Ber du en sån enkel bön, då har du börjat ditt liv med Jesus. Och då vill vi gärna ha kontakt med dig. Ge dig en bibel och sen kunna prata med dig. För att du ska få möjlighet att prata, växa vidare och lära dig mer om livet tillsammans med Jesus. Jesus är här just nu och han längtar efter dig. Han längtar efter oss. Du är älskad. Jesus, han har gett allt för att just du ska vara en del av hans familj, församlingen. Tack Jesus för din oändliga kärlek. Tack för din stora nåd. Tack för att din kärlek gjorde så att du öppnade vägen för oss till att kunna vara en del av din familj, Herre. En familj
av kärlek, Herre. En familj som aldrig går sönder. En familj som kommer att finnas i evighet, Herre. Och Herre, jag tackar dig också för att på jorden så är vi människor. Vi är inte perfekta, församlingar är inte perfekta. Men vi får tillsammans bilda en gemenskap som söker dig för att vi älskar dig. Och så får vi vila i nåden av att du älskar oss. Och vi får en del av den här fantastiska gemenskapen som är Guds familj, församling på jorden. I ditt namn Jesus. Amen. Då ska vi tillsammans få be och sjunga lite lovsånger. Ta lite tid att få fram dem här bara. Tack Marika för predikan. Det första som vi nu ska sjunga tillsammans är Herren är min starkhet och min lovsång. Han blev mig till frälsning.
Kanske finns du här som fick en tanke eller en känsla när Marika talade om dopet eller när hon bar den här bönen och funderade på att ja, jag kanske ska ta ett sånt här steg i tro den här hösten. Vi är många som är superglada över att vi har fått öppna kyrkportarna nu, att vi får vara inomhus i kyrkan och fira gudstjänst. Tänk om vi också skulle få öppna dopgraven den här hösten. Det skulle vara så roligt. Tänkte du någonting? Fick du en känsla? Du som satt här och du som är med på webben. Ja, men ta kontakt med oss så vill vi jättegärna döpa dig. Det vore så roligt. Nu ska vi be tillsammans. Du får stå eller sitta om du vill, det är frivilligt. Herre, tack för din kyrka, Herre. Tack att vi får tillhöra den här världsvida gemenskapen. Och tack för det gör i våra liv, Herre. Tack för din brud, Herre. Tack för din kyrka här på jorden och att den får stå i evighet, Herre. Jesus, nu ber vi för de här timmarna som vi har fått med oss den här hösten, Herre. Vi ber att du ska beskydda dem, att de ska förstå att de är älskade och värdefulla, Herre. Vi ber om beskydd i allt det som de ska åta sig, Herre. Och vi ber att de ska få känna sig hemma och sedda och älskade i våran gemenskap här, Herre. Hjälp oss som församling att gemensamt ta hand om dem, Herre. Tack att vi får äran att liksom förvalta den här gåvan det här året, Herre. Jesus, jag ber att det ska få bli ett kanonår för dem, Herre. Så ber vi för vår kommun också, Herre. Vi ber för Sollentuna som vi finns i, Herre. Jesus, hjälp oss som församling att visa på din kärlek på den här platsen, Herre. Vi ber för de platserna som är kanske mer utsatta än andra, Herre, i Sollentuna, Herre. Vi ber om fred och frid där, Herre Jesus. Vi ber om förvandlade hjärtan, Herre. Vi ber om att våld och knark ska liksom försvinna, Herre. Vi ber om att ditt rike ska få bryta fram, Herre. Så kommer någonting annat, Herre. Jesus, tack att du har en framtid för Sollentuna, Herre. Jag ber Gud att vi ska få vara del av den framtiden, Herre. Och att ditt rike ska få sprida sig på den här platsen. Vi ber för hela situationen med corona också, Jesus. Vi ber att den ska få ett slut, Herre. Vi ber att man ska få hitta ett vaccin, Herre. Vi ber att smittan inte ska vara så smittosam längre, Herre. Utan att vi får gå tillbaka till våra liv, Herre. Hjälp oss att ta med oss de lärdomar vi har fått med oss under den här perioden av pandemin, Herre. Så att vi kan faktiskt få skapa ett nytt normalt, någonting annat, Herre. Tack att vi kan få lära oss någonting av det som är tufft och svårt och jobbigt, Herre. Vi ber för alla de som har drabbats på ett personligt plan eller av dödsfall, Herre Jesus. Vi ber om att din kärlek ska få bryta fram där det är som allra mörkast, Herre. Jesus, tack att din kärlek och din godhet, Herre, når upp till skyarna, Herre. Amen. Nu ska vi snart sjunga en sista sång. För dig som vill så finns det möjlighet att få förbön nu här borta. Och det kommer också finnas kvar efter gudstjänsten också. Så känner du att du vill kila dit när gudstjänsten är slut så går det också jättebra. Men innan vi ska sjunga en sista sång tillsammans så skulle jag vilja skicka med dig Herrens välsignelse in i den nya veckan som kommer. Så öppna ditt hjärta om du vill och ta emot Herrens välsignelse. Herren välsigne dig och bevara dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vara dig nådig. Herren vänder sitt ansikte till dig och ger dig av sin frid. I Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Amen. Nu sjunger vi en sista sång. Glöm inte bort att det finns möjlighet att ta förbön också. Tack för idag.